house cleaning. Städning. Städning. Today is Saturday. Idag är det lördag. Idag är det lördag. We have time today. Idag har vi tid. Idag har vi tid. We are cleaning the apartment today. Idag städar vi lägenheten. Idag städar vi lägenheten. I am cleaning the bathroom. Jag städar badrummet. Jag städar badrummet. My husband is washing the car. Min man tvättar bilen. Min man tvättar bilen. The children are cleaning the bicycles. Barnen tvättar cyklarna. Barnen tvättar cyklarna. Grandma is watering the flowers. Mormor vattnar blommorna. Mormor vattnar blommorna. The children are cleaning up the children's room. Barnen städar barnkammaren. Barnen städar barnkammaren. My husband is tidying up his desk. Min man städar sitt skrivbord. Min man städar sitt skrivbord. I am putting the laundry in the washing machine. Jag lägger tvätten i tvättmaskinen. Jag lägger tvätten i tvättmaskinen. I am hanging up the laundry. Jag hänger upp tvätten. Jag hänger upp tvätten. I am ironing the clothes. Jag stryker tvätten. Jag stryker tvätten. The windows are dirty. Fönstren är smutsiga. Fönstren är smutsiga. The floor is dirty. Golvet är smutsigt. Golvet är smutsigt. The dishes are dirty. Porslinet är smutsigt. Porslinet är smutsigt. Who washes the windows? Vem putsar fönstren? Vem putsar fönstren? Who does the vacuuming? Vem dammsuger? Vem dammsuger? Who does the dishes? Vem diskar? Vem diskar?